Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom värdetabeller. Eh, värdetabeller, eller en funktion kan man säga, är, kan man skriva med ord till exempel. Eh, eller till som funktion ekohon Och sen som linje också. Man kan, Man kan skriva det eller värdetabell. Det finns olika sätt. Så till exempel jag har så här i är lika med 1800 plus 550x till exempel. Det betyder att jag om jag kan berätta lite grann om den här situationen så jag behöver, det finns en, en trafikskola här i Närheten, som tar bara betalt för 550 per eh, körningen då. Okay. Men eh, den här 1800 är det som, som deposition på något sätt. Du kan använda den till till exempel läsa teori eller du kan använda den att, att äh, läsa handledning om du har någon att vill läsa handledning. E, det här är berättelser på den, så jag kan berätta om detta. Eller jag kan representera som i är med 1800 plus 550x. Eller jag kan göra så här. Jag kan göra en värdetabell. Okay. Värdetabell är ju Berättar hur mycket man ska betala beror på hur många gånger ska du övningsköra. Så, så till exempel om jag, jag övningskör bara en gång så har jag 1800 plus ett, 550 så har jag 1000 Jag skulle göra tvärtom. Ja. Jag skriver här utanför. 1800 och där man 550 så har jag 2350. Men om vi skulle göra 10 stycken så har jag 1800 och där 5500. Så har jag 7000 7300 300 Så eh, Gör jag bara fem. 5 5550 ja yeah. 5050 Jag gör bara 5 så det är hälften av 55 fem, så har jag, jag därmed hälften av den 250 och sen 2750 2750 så är jag eh, 4550 så det är inte riktigt hälften av den här. Många tycker det, men det är inte det. Det är på grund av den här. 4550. Ja. Så den här som heter värdetabell. Sen när du är klar med värdetabell, du kan skriva den eller du kan plotta heter den Du kan pricka in den i koordinatsystem. Då har du en linje och en linje är ett sätt för att berätta om, om uh, funktionen. Okay? Och så det är den som jag ska gå igenom till nästa. Så det här avsnittet ska bara ta hand om värdetabell. I 65 börjar du. 2009 och upp till 66 2016. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.